Välkommen till kökets middag. Idag ska jag laga en krämig och riktigt god kycklinggryta med sting. Den är busenkel att laga och full med smaker. Jag börjar med att hacka grönsakerna. Grönsakerna som jag har i min gryta, det är röd paprika, rödlök och potatis. Jag kommer även ha i ingefära och vitlök. Och anledningen till att jag har just röd paprika, jag tycker det är så gott. Det är liksom lite sötma i röd paprika. Jag har i rödlök och den är ju lite mildare än vanlig gul lök. Men egentligen tycker jag inte att smaken, det är också att det är så här enorm stor skillnad mellan rödlök och gul lök. Men jag tycker om färgen, jag gillar färg i maten. Jag kommer börja med att steka rödlök och paprika i olja. Under tiden de svettas i grytan kommer jag hacka potatis och kyckling. Jag använder kycklingfilé som jag hackar ner i bitar och fräser en stund. Och det passar ju så bra i en gryta när man hackar kycklingen. Jag kommer inte slänga ner dem hela. Och sen så kommer jag smaksätta grytan. Jag har ju ganska enkelt med smaksättning. Jag har ingefära, vitlök, en buljongtärning och lite sambal oelek. Jag gillar ju när det är sting i maten, så jag har i sambal oelek och det är en chilipasta. Om du vill, du kanske ska laga det här till barnen, kan du minska mängden eller utesluta det helt. Och jag älskar ju så här krämiga grytor, så jag kommer i crème fraîche och grädde. Om man vill kan man byta ut crème fraîchen till kokosmjölk. Nu ska grytan få koka lite och den ska koka i ungefär 20 minuter utan lock. Nu har grytan kokat klart och den är så härligt krämig och jag vill ju smaka på det här. Det är liksom, man känner att det är sting men det är inte allt för hett. Och jag har i potatis, jag kommer ju servera det här med ris och potatis kan ju kännas lite konstigt när man ska servera med ris. Men jag är uppvuxen med den här typen av grytor. Det finns många grytor från Mellanöstern, även thai-grytor som innehåller potatis. Supergott. Jag kommer toppa det här med salladslök och sen ska jag bara njuta. Receptet hittar du hos köket.se. Hej då!